Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara till State of Decay 2. Det här är ett spel som släpps den 22 maj, och då kanske ni undrar, men hallå, Metain Boom, varför kan du spela det nu då när det inte är 22 maj, utan det faktiskt är 17 maj när jag spelar in det här och 18 maj när ni ser det? Jajamän, jag kan planera. Jag fick en kod skickad till mig av Xbox som gjorde att jag kunde spela det här spelet innan det har släppts. Och det är det vi ska göra nu. Jag vet inte jättemycket om det här spelet mer än att jag har sett videos om det på Facebook. Är det någon som använder Facebook fortfarande? Om ni inte vet vad Facebook är, så är det en uppdaterad version av Lunarstorm. Så där har ni det. Nej, men ni vet så här, när man bläddrar ner genom Facebook så bara, ah, this game is coming, bla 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 bla, and this is all we know. Typ, så det har jag sett liksom. Jag blev lite så här bara, ah, men zombies och sånt. Ja, det handlar om zombies, det kanske jag inte sa. Jag ska klicka in här samtidigt som jag pratar. Man ska bygga som ett community och överleva zombieapokalypsen. Men inte det här standard att du är en lone wolf som ska ta över världen, rädda alla liksom från zombies. Utan man är ett community. Och man får spela som massa olika characters. Så nu ska vi se. Choose your characters. Tutorial scenario. Ska vi köra tutorial alltså? Men så kan man se här. Den här till exempel har bra kondition. Och den har bra wits. Och den där har bra mechanics. Så då kan man se liksom vad folk är bra på. Bra på fightas. Bra på skjuta. Det är lite kul. Bra cardio. Den där var ju rätt så bra. Lud. Nej, den där var inte superbra. Jag tror jag kör den med Ludwig Banks. Lud och Rob. Action movie extra. Älskade skolan. Har ett fantastiskt immunsystem. Det är ju bra. Ludwig Banks. Foam dart champion. Alltså kastar skumpil. What? Whittler, det vet jag inte vad det är. Gets rashes. Han får skrapsår. Okej, vi väljer dem. Så då kan jag switcha mellan dem antar jag. Och sen när man har ett helt stort community så tror jag att man kan switcha mellan massa olika personer beroende på vad det är man måste göra. Om man måste så saker, eller om man måste gå ut och hämta saker, om man måste skjuta zombies, liksom anpassa karaktären efter situationen. Det tror jag, så jag tror det i alla fall. Då ska vi se vad det är som händer. Oh, jävlar. Är det Lud och Rob som blir jagade av zombies här? Det är zombies! Hello? Och får man skjuta? Ja, vad fan tror du att jag skulle stanna? In! Stäng dörren! Efter dig! Stäng dörren efter... Oh, jävlar vad den slängde sig. Oh, jävlar. Okej. Okay. Nu får jag spela här. Wow! Oh my god. Hallå. L-shift och W för att springa. Okej, nu springer vi här. Så jag är Rob just nu. För det var Lud där, va? Ja. Okej. Attack. Åh, kommer det zombies nu? Åh, där jag slog någon. What? Wesk. Smaka på mitt baseballträ. Och den här var inte döden. Skadusk. Okej, okay. Åh, jävlar. Men jag trodde jag dödade den där. Where's got through the security? Alltså, vi är inne i ett camp nu som har blivit breachat då. Vad är detta? Search. Fast search. Nej, vänta. Vad händer då? Alltså, om jag fast searchar, betyder det att jag missar saker då, eller? Okej, jag hittade bandage. Kan jag använda för att få upp mitt liv? Ooh, okej. Okay. Try to use them outside of combat. All right. Så vi har lite zombies som har tagit över det här stället. Och du. Smaka på mitt spaceball. Oh nej! Your bat broke. You always carry a short backup weapon. Hur får jag den? Ah, det är den jag håller på med nu. Det är bara ett litet skruvmejsel ju. C för att dodgea. Tak till Ludde. Till Ludde. You know it. Okej, tack för den info, Ludde. Du är ju så himla trevlig. Where do we go? Okej, men vart har vi ett stronger weapon då? Ge mig. Search the refugee camp for supplies. Optional. Find a new weapon to replace your broken bat. Okej, men här har vi lite grejer. Bag of snacks. Restore stamina immediately and also briefly relieves starvation. Relieves starvation. Det vill man ju inte återleva. Vad fan, det var så jävla kul att svälta det. Jag gör det igen. Kan jag få ett vapen? Det borde väl inte vara så svårt att hitta en AK-47 här någonstans, eller? Ja, just det, min stamina tar ju slut med. Jag måste spara på staminan till fighter med. Stamina mina, stamina mina kan man använda för att slå ihjäl zombiesarna. Ja, men säger du det? Det är för tusan zombies överallt. Ja, precis. Åh.
Jag har en dålig känsla av det här stället. Ja, men det är väl klart. Åh! Nice. Nytt vapen. Åh, nice. Nu har jag ett jävla... Vad fan är det här? Tire Iron. Vad heter det? Vad heter det? Vänta. Jag ska se vad det heter. Jag har ett Tire Iron. Precis. This lightweight bludgeon. Här kan man se allting som den gör. Fan, vad mycket stats det var. Hello? No retreat. Det känns ju bra. Ah. Vad har vi här? Ah, man måste liksom tajma det där lite, jag förstår. Note from Search's wall. The retreat... Tyst nu Ludde, jag försöker läsa här. The retreat is wrong. We took an oath to protect these people. We cannot abandon them in their hour of need. Join our cause, save our nation. We are Red Talon. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag ska låtsas som att jag faktiskt läste det där och så går vi vidare. Det här spelet är också... Det är inte endast single player utan det är multiplayer. Upp till 4 pers tror jag man kan köra på det här. Nu slår jag bara i luften. Katusk, katusk, ducka, ducka. Oh, där. Oh my god. Så, om ni vill se att jag spelar det här med några kompisar när spelet släpps och så vidare, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Ja, vad fan, den här var inte död. Åh, du. Har du lite huvudvärk kanske? Civilian services. What? Okej, vad står det nu? Move deeper into the abandoned camp to search for supplies. Okej, så vi ska fortfarande hitta supplies. Här nere ser ni på minimappen. Jag läste lite tutorial-saker innan jag började spela faktiskt. Så jag tror det betyder när ett hus är rött så där att man går in i det och sen securar det. Och när det inte är någon fara där längre så kommer det bli grått. Fast jag vet inte om det här är ett sånt hus. Vi får se. Åh, jag måste slå upp dörren! Okej. Central booking. Okej. Lite lampa på den. Åh, här kan jag sikta med. Okej, är det några zombies här inne eller då får ni jättegärna gå härifrån. Hello? What? Då, men du får ju hålla lite koll. Smaka på mitt iron. Jag fattar, jag står och slår i luften. Rör inte Ludde. Kan vi stänga dörren här eller så att du inte kommer in efter oss? Va? Blir du biten? Åh nej, om du är biten. Jag är ledsen, jag måste slå ihjäl dig Ludde. Kan jag det? Fast search. Men goddammit, de hade rules. No fires, vandalism or unruly behavior, no light noise, as sundown, no supplies will be confiscated. Jävlar, vad regler det var. Report an illness or death immediately. Ja, min vän Rob här är ju för fan... Nej, vänta, var det Ludde? Du fan, nu blandade ihop mig själv och Ludde här. Ludde är sjuk. Vart ska jag rapportera någonstans? Han har ju blivit biten. Är inte så man blir infekterad så inne i bomben, eller? Jag kan hoppa. Skippa. Jaha, man kan bli biten alltså. Oh, det är inte som på vanligt sätt alltså. Okej, det där var inget sånt hus. Men i framtiden när man ska hitta hus så kommer de vara röda. Och så ska man kolla alla rum så att det är safe. Och sen när det är safe då blir det ett grått rum. Ett hus. Ställe, plats, ord. Och det är folk som, de kryper ju. Dusk. Och hold L control enter to finish a zombie on the ground. Got out of my shoes. Nej, jag fick lite hjärna på mina skor. Och en knife. Jag vill ha en knife. Okej, open inventory. Den där vill jag ha istället. Dismember, speed bättre, quietness bättre. Vi equippar den. Search deeper for something to help Ludde. Okej, det är hit vi ska ha. Ooh, ask a little crack. Hold C a brief before stealth. Okej. Så vi kan snika förbi dem också om vi är tillräckligt tysta. Oh, den här måste jag ju stealth döda. Kontroll. Okej. Så där, kolla. Fantastisk. Det där var tyst. Nej. Jag är tyst. Jag är så tyst. Ni har inte hört någonting. Hash. Tyst. Ni inte ser mig. Jäklar. Du. Den här. Jag tänkte säga att den är harmlös, men en viss arm. What? Up here. Get to the ladder.
Okej, och där uppe var det någon sniper, ja. Oh, to the ladder. Oh, men hur var snabb du var? Skugas. Haha! Ni trodde att jag skulle dö där, men jag överlevde. Kan de inte klättra i stegar då? This camp has been decommissioned. Did you decommission the food too? We haven't eaten in days. My friend got bit by a real nasty zombie with blood all over it. Aj, aj, aj. Så det finns zombies som är mer infekterade än andra alltså. Det är något nytt. Tror det är SNB. Oh, finns en doktor. Doktor! Vi har en som bara... Alltså han bara klagar hela tiden här. Kan du fixa något eller? Are you the doctor? He never gives up, does he? Okay, what do you need? Någon antibiotika tror jag vi behöver. He says his blood is on fire. Ja, jävlar, han brinner inombords. I see. You better come with me. Jag hoppas du har en brandsläckare. Vi kan släcka hans blod alltså. That thing in the cage looks like the one that bit me. Ooh. Fan, har du en i en bur för? Blood plague. Once you catch it, you just burn up from the inside. Hold up. I'm gonna turn into one of those things? You would. If I weren't here. Oh, jävlar, kul att vita den. Time to help your friend. Follow Santos the doctor. Okay. Jag kan vara din kirurg. Vi måste sterilisera rummet. Tvätta allting. Det måste vara sterilt. Åh. Kul att gå in här. I the morgue. Vad heter den på svenska? Där alla personer som har dött ligger. Det kommer ju säkert inte finnas någon som är en zombie där inne. Nej. Vad har vi här? Plague samples. Okej. Okay. Något mer? Nej, jag ska gå tillbaka nu. Give Santos what you find. Found. Hej. Varför kunde inte du ha tagit det? Du visste ju vart det var. I didn't see any medicine, but I found this. No cure? That's bad. I'll need an infirmary to culture a new dose. Okay. The camp is compromised. Thanks to all the. Nej, menar du det? Swarming the east perimeter. Vi måste ta oss härifrån. It's here. It's time to go. You know I can't leave Charlie. Vem är Charlie? Om det där är Charlie, då... This guy still needs your help. Okay, but I need to say goodbye. Det där är Charlie. Jag sätter någonting på att det där är Charlie. We don't have much time. Hey, I need your help with something. Okay. That thing in the cage. Ah, jag visste det. Charlie and I, we were all we had left. Okay. There's only one option now, but I don't have the strength. Måste jag döda den? Talk to Santos. Okay. Hello. Please take this gun. Do what I can't. Understood. Okay. Oh, jag får en pickadoll. Var har vi inventory? Pickadollen. Equipa. Oh my god. Okay. Hur väljer jag aim firearm? Okay. Jag är ledsen Charlie. Men det här är för mitt eget bästa. Inte för ditt, för du kommer dö. Men det här är för mitt egna bästa. Peng, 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 peng. What you say? That you only meant well, 'cause you did. What you say? Peng, peng. Aj! Du fick samma huvudvärk som den där andra. Doktorn, har du någon Ipren eller jag tror han kommer behöva det. Need to find a place to settle down. There are three towns near here. One's up in the foothills, another is on out on the plateau, and the last one is down in the valley. Plateau. One up in the foothills. Jag tror, I say we try the town on the plateau. Good idea. Tror jag. Jag vill inte ha någonting i en valley, för då kommer zombiesarna bara... It's time to... Åh, jag får köra! Yay! Ge mig bilen. Oh my god. Give it. Accelerate, I will. Hoppa in allihopa. Åh, jävlar, jag började köra innan ni var inne. Så galen är jag. Okej. No hands. Åh, vad fint. We survive. State of Decay 2. Ja. Spännande ändå. Emergency. 911, den kan man väl utan till. Behöver man inte sätta upp en stor skylt för. Det kan vara bra i och för sig. Du, jag tycker inte att du ska få röst överhuvudtaget. För att du som var dum nog att bli biten. Jag ska se om jag kan sneak döda den här. Det här ser inte ut riktigt som en zombie. Det ser inte ut som några andra som var så här fyllda med blod och grejer. Jag ska se om jag kan snika den. Check out this. Shit. Oh! Smackdown! Åh, jävlar vilket vapen du har. Kan jag få det? Hallå, Sandesh. Okej, här har vi ett hus. Så vi... Nu ska vi se om det funkar med det där som jag sa att man måste... Potential new friend. Var? Vad fan ser du på
Tensel Resort. What? Oh, en vän! Hallå! Hej Jamie! En list follower. Ah, jag behöver bättre... Ah, så man, det finns alltså relationer också. Jag kan få den här som en... Alltså den följer efter mig och går med i mitt community. Men jag måste bli bättre vän med den här. Traits vet jag inte. Den är bra på gardening, okej. Okay. Det här är nog stället... den är nog safe då, om den bor där tror jag. Tralalala, jag vill kolla ett annat hus. Lalalala, det kan det vara här. Är den här död eller vaknar den till liv? Lalalala. Oh! Jag tänkte bara hoppa på den. Jag tänkte inte spränga hela dens huvud. Aj. Zombies will be here any second. Oh, nej. Ja. Okej, jag förstår. Om jag searchar för snabbt, då så kan det liksom göra för mycket ljud så att zombiesarna hör mig och då kommer de till min plats. Kan du hjälpa till, Sanders? Nej, du ska stå där. Kan jag inte slå igenom? Nej, kan jag inte. Oh my god, kan jag hoppa över här? Oh, det var inte så smart. Aj, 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 aj. Bra där, Sanders. Vad fan, har du en jävla stor yxa eller? Eller var det en crowbar? Åh, jävlar, den var nice. Den vill jag ha. Kathoden och ditt vapen. Okay, nu ska vi se så att det här stället är safe. Och jag kollar här, den kom upp där som jag hade läst innan. Securing a building. To secure a building you must explore each room marked on a minimap. 1, 2, 3, 4. In addition to exploring our rooms you must kill all zombies at the location. 1, 2, 3, 4, 5 zombies. Once secured it temporarily becomes a zone where numb zombies appear. Okej. Okay. Okej, jag går upp på övervåningen först. Har vi något folk här? Det verkar vara lugnt. Jag hör någon. Är den utanför? Site not secure. Är det någon? Vänta. Jag hör någonting. Ja, jag hörde visst min nysning. Då. Oh my god. Lugn nu, Sanders. Du måste kunna ta hand om dig själv med när jag står och nyser. För att vi kan inte överleva zombieapokalypsen annars. Jag går ner på våningen nedanför. Snicky, snicky, snicky. Vad är det där? Okej. Okay. Jag har en zombie utanför. Men där borde väl inte vara några problem. Right, vi är innanför. Hello. Har vi någon här inne? Någon som gömmer sig någonstans? Det var bara att allting var lugnt som hände. To claim a base, interact with the claim point. Oh, jag förstår. Claim home site requires. Confirm. Tror vi gjorde det. I think it's good. I think it's good. Our next priority is to build an infirmary. Infirmary, all right. That will let me treat this illness and eventually make the cure. Ah, use online matchmaking to join someone else's game who needs your help. Medical advice. Stuck. If your character is stuck and can't move around, this backtracks you a bit to escape that spot. Doesn't work well in a vehicle. Okay. Så det är bara en failsafe om man skulle fastna i något buggat ställe, antar jag. Jag har fullt med grejer. Oh, jävlar, vad tyst jag inte var. I hope nothing heard that. Här är kartan med. Okej. Okay. Nice. Och alla de här ställena kan man hitta då, antar jag. De här ställena verkar vara liksom... Ja, här är det lugnt från zombies. Vi ska ta oss dit nu. Waypoint set. Ja. 140 meter. Dit kan väl ta mig. Det kan inte vara så svårt. Om den bara står helt still nu. Så jag kan komma fram och stealth killa den. Så vore det jättebra. Busk! Task! Nice. Nu kunde inte du alerta alla dina zombievänner. Oh. Surveying. Surveying from a tower fills your map with location icons. Open your map and examine each icon to see what is available to scavenge. Use the information you collect to plan scavenging runs and output claims. All right. I'm here now. Let's get this done. Aim to serve. Enter serve. Okay. All right. Så man siktar in på de här frågetecknen och så bara, men det där är säkert ett sånt där ställe. Så, och sen så bara, men hit ska vi sen och kolla de där ställena för mer loot. Frågetecken. Så. Fy fan, vad ont det här måste göra i händerna. Aj, vad äter du, det där trädet eller? Varför äter du trädet? Du äter väl kött? Just det, en grej som jag glömde säga som är extremt viktig är att om jag dör med min karaktär här nu, Rob, då dör han för alltid. Kan man inte få tillbaka den, så det är liksom deaths are permanent.
Och det är inte så bra då. Om man bara slänger sig ut och bara, åh nej, jag ska döda dem här. Så man måste verkligen vara försiktig. För är du död, då är du död. Oh, package of quality materials, nice. Finally. Ha, gött. Nu hittar jag massa material som gör att det var där vi skulle ha, ja. Vi skulle bygga en farm. Ha, varför gjorde jag så där för? What? Why? Jag försökte öppna den försiktigt. Det gick ju inte så bra. Så jag hittade byggmaterial nu som vi ska använda till att bygga den infirmaryn. Så att vi kan rädda Ludde från hans infektion. Så nu ska vi skena hem igen. Hallå, du. Jag har grejer nu. Deposit. Ska deposita den här. Här. Manage storage. Okej. Okay. Anyone can build simple facilities such as the infirmary. For advanced facilities and upgrades, you need survivors with special skills. Okay. Seek out and recruit new survivors to add these skills to your community. Okay. Open the base screen. What the hell is this? How? Här väljer jag vart jag bygger då. Vart är infirmary? Där, build an infirmary. Nice, nu har vi infirmary där. Trash, clearable. Okay. Clear this away to build something here. Då ska vi göra det också. Det där är infirmary alltså. Okej. Okay. Och det här, hur clear jag det här? Clear trash. Destroy facility. Åh, oh, så tar det lite sekunder så jag måste sitta och vänta här nu på att jag tar bort allt det här. 5, 4, 3, 2, 1. Tada! Okej, okay, nice. Nu är den här borta här. Nu har vi plats att bygga om vi vill. Stabilize blood plague. Check someone into this facility. Pausing the progression of the blood plague for as long as we have meds to use on them. Okej. Okay. Och då använder vi den på Ludwig Banks. Så. Okej. Okay. Keep blood plague victims in your infirmary to halt the progress of the disease. If you can bring them the cure, you can use it to save their lives. If you can't, you may need to kill them to prevent the plague from... Åh, nej! Vilket dilemma. Så att alltså, just nu så liksom bara gör vi det långsammare så att det inte sprider sig ännu mer. Men om vi inte hittar tillräckligt mycket med meds så måste vi skjuta dem för att det inte ska sprida sig till andra. Okej, okay, meet with your new neighbor Jamie at the faded brown house. Okej, okay, då ska vi göra det. Fan, ska vi ut mitt i natten alltså? Måste man inte sova? Jäklar. Do you remember to stock up on gear at the supply locker? Jag tror det. Hello. Stänger den här. Ja. Jag tänkte gå in först och sen stänga dörren, tack. Kloss. Hallå. Wow. Oh, du var ju för fan... Loss. I don't know if you've noticed, but we have a lot of zombies infesting a nearby building. We'd both be safer if you helped me clear them out. Sure, I can do that. Any chance you could help us track down some medicine? All right. Okay. So a favor for a favor. Infestations are dangerous and they can spread if you don't keep them in check. Infestations are created by screamers who attract all the zombies. To remove an infestation, kill the screamer and clear the site of zombies. Okay. Här kommer jag visst inte upp. Då springer vi hit. If you can, take out the screamer first. Otherwise, it'll just draw more zombies. Okej, vart är screamern då? Oh my god. Oh my god, här var det ju massa zombies. Oh, men, vad gör du? Idiot! Åh, oh, nu är det ju kört! Varför måste den vara så trög för? Oh my god, dumma zombiesar. Ah! Döda screamer! Åh, nej! Åh, nu är det ju kört här. Nu kommer komma hur mycket zombie som helst. Jesus Christ. Varför var du så trög och gick fram när du inte skulle gå fram för? Idiot. Nu ska vi searcha en massa containers här. Här har vi en container. Här har vi en container. Kan jag få komma upp här? Nej, jag måste gå runt här. Okej, då tar jag den nu. Fast search. Hej. Gött. En rucksack med materials. Deposit the meds into your storage facility. Så ni ser, jag har en sån här ryggsäck på mig nu. Det var det som var rucksack. Jag trodde att det var, alltså den här. Package of chemical cleaners. Jag trodde att det här var en extra ryggsäck man kunde ha på sig. Och det är det ju i och för sig. Men det finns alltså olika. Det finns för material, det finns för mat antar jag också. Och för läkemedel som jag har nu då. Det finns säkert flera också, men det är de som jag kommer på just nu att det finns. Så nu ska vi springa tillbaka. Och jag antar att det är de här som kommer göra då så att medsen kommer upp
i vårat ställe då. För ni ser, nu har vi ju bara en med stockpile är very low. Så förhoppningsvis så kommer den här göra så att vi får med stockpile very very high. Ja, oh, där kommer du. Hallå. Vi hörs. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Dö inte. Okej, okay, you are fatigued. Strenuous activities will continue to reduce your max stamina. Åh, oh, kolla där nere. Nu har jag fått Z. Vilket betyder att jag kan inte få upp till min max stamina om jag inte vilar, antar jag. Men kan jag få sova, undrar jag. Hur somnar jag? Här kan jag sova. Let someone take over. Change characters. Kan jag göra det? Hey! Kolla där. Nu sover Rob. Kan jag bli Sanders då, eller? Take control. Åh, kolla! Nu är jag Sanders. Vad har jag för vapen på mig då? Den värsta sniper-rifeln. Men jag tror jag måste tyvärr avsluta det här, för nu har jag suttit och spelat i över en timme här. Men alltså, jag har haft ganska kul med det här spelet och jag tror definitivt att jag kommer spela mer. Definitivt spela mer om det är någon av mina vänner. I'm looking at you, vänner som jag lovar att jag har. Att ni skaffar det här spelet när det här kommer ut så att vi kan spela lite tillsammans. Och överleva med våran community. Det tror jag blir kul. Men det här var tyvärr all tid som jag hade för State of Decay 2 idag. Om du gillar State of Decay 2 och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Och som sagt, spelet har ju inte släppts än, men den släpps den 22 maj om jag inte minns fel. Så om ni är sugna på spelet så kan man köpa det då. Bara så att ni vet.